Sjukhusclownen Boliden undersöker en ganska bred och lång sak i kraftigt tyg. Från tyget går en slang till en liten maskin. Tyget går att rulla ihop. Det blir som en tub. Då kan man sticka in armen i den och fästa den med cardboardband. Boliden drar upp tygtuben på sin överarm. Han pillar på en knapp på maskinen. Nu blåser tygtuben upp sig som en ballong. Den sitter hårt runt Bolidens överarm. Titel: blodtrycksmanschett. Mäter hur ditt hjärta pumpar runt blodet i kroppen.